Välkomna ska ni vara till Flottsbro skidanläggning, eller som den också kallas, Sörmland Sankt Anton. Och det handlar om parallellslalom mellan Annika Andersson och Robert Gustafsson. Och jag sitter här med experten Stig Strand. Vad tror du om dagens tävling? Jo, jag tror det är viktigt idag att man hittar en fin linje här genom branten idag. Och här ser vi Annika ta sig upp i liften, men var är Robert någonstans? Där. Ja, det är självklart viktigt att känna på föret ordentligt innan själva åket. Och då är vi tillbaka. Robert utrustad i latexhjälm och två vänsterpjäxor, sponsras som vanligt av Pensionärernas riksorganisation. Och där har vi branten. Och härlig stämning ute i backen. Maffigt. Då ska det vara dags. Skönheten mot odjuret på 350 meter lagg. Och nu, du Stig, blir det åka av. Ja, tycker Annika ser bra ut här när hon går in i branten där. Hittar en fin linje där, tycker jag. Men Robert som vanligt sent iväg, även om han nu är i backen. Men... sen in i branten där. Ja. Jag är lite sen där i branten. Och en halv portar efter. Och nu, Robert, gäller att lägga in i högsta växeln här om du ska ha en chans. Annika går in i sista branten här. Hittar en fin linje här, tycker jag, branten där. Men Robert närmar sig, tycker jag. Frågan är om det här kommer att räcka för Annika. Bara en och en halv port mellan dem nu, 50 meter kvar. Robert fortsätter att knappa in, men det räcker väl inte, va? Bara en port. Ah, räcker, nej. Det går inte. Annika i målen dryg halv sekund före, men vilken fight, Stig. Ja, det var som jag trodde. Det var branten som avgjorde det. Men Annika vinner.